Hör alla mig bra? Jag vill också passa på att tacka Diabetesförbundet för att ni har bjudit in mig och tala för er. Den här bilden känner ni igen. Den visade Tove, så jag ska inte bli långrandig kring den. Men precis som Tove påpekade så står vi inför en projicerad ökning av personer som har diabetes. Och det här är ju betyder stort lidande. Och det som är intressant är väl att det just är de här tillväxtekonomierna där som den största ökningen kommer att ske. Och de har en sjukvård som är underdimensionerad. Och det här kommer att bli en utmaning. Diabetesvården i Sverige är faktiskt väldigt bra, men vi kan ju såklart också bli bättre. Ifall man zoomar in lite grann så är det här Eriksbergs vårdcentral, och det är där jag huserar. Jag träffar många personer som har diabetes. Jag har jobbat där i 13 år och kunnat följa många, många år. Och tillsammans med våra diabetessjuksköterskor så strävar vi efter att försöka förhindra att man drabbas av komplikationer, alltså retinopati, ögonförändringar, hjärt-kärlsjukdomar och så vidare. Men man märker att de som har diabetes, en del drabbas hårdare än andra fastän de kanske når målvärdena och har gör så gott de kan, medan andra som aldrig når målvärden inte drabbas av komplikationer. Och det här är ju ett tecken på att vi behöver lära oss mer om diabetesvården. Och vi, som alla biologiska processer, så är det viktigast då att identifiera från början. Det är då man har störst möjlighet att påverka utfallet längre fram. Det här är det andra huset jag huserar i, och det är jag då som projektledare för Andiu. Och Exodiab, som Anders representerar, är ju då samarbete mellan Lunds universitet och Uppsala universitet. Och 2008, tror jag det var, så startade man all ny diabetes i Skåne, Andis. Där Leif Grop var ansvarig forskare, och från början så var det Morskan Dork, han en endokrinolog, och numera är Anders Rosengren som är projektledare. 2012 så startade vi då en systerstudie, kan vi säga, som heter All ny diabetes i Uppsala län. Där jag är projektledare och Per-Ola Karlsson är ansvarig forskare. Vitsen är att vi då ska kunna verifiera de fynd vi gör mot varandra. Nuvarande diabetesindelning är på grund baserad på vad som man tror orsakar diabetes sjukdomen. Och diabetes är ju egentligen samlingsnamn utav att blodsockret inte kan regleras på normalt sätt, utan man går med för högt blodsocker, och det här kan ju vara på grund av många olika saker. I dagsläget så har vi då diabetes typ 1. Vi har LADA. Det är alltså en blandning mellan typ 1 och typ 2 diabetes. Och sekundär diabetes är när man har en sjukdom i bukspottkörteln som gör att man inte kan frisätta tillräckligt mycket insulin och därför få för högt blodsocker. Ifall man inte har någon av de här, då kan man säga att man har diabetes typ 2. Och man brukar räkna med att det är ungefär 75-80% av alla personer som har diabetes typ 2. Diabetes typ 2 är alltså den vanligaste formen av diabetes, och det är en form som är nästan som en uteslutningsdiagnos.
Som distriktsläkare träffar jag väldigt många personer med diabetes typ 2. Och det är väldigt stor variation på hur man mår med sin sjukdom. I stort sett så är ju handläggningen från början densamma för alla. Och sedan sker det då förändringar. Men det som driver oss i Andiu och Andis är att med den här indelningen så kan man inte förutse vilka som kommer drabbas av komplikationer. Och vi vill då se, finns det något nytt sätt som man kan dela in diabetes på som bättre kan hjälpa oss redan från start att se vilka är det som vi behöver följa mer noggrant, vilka är det som behöver specifika läkemedel och så, för att vi ska kunna använda våra resurser på ett mycket bättre sätt. Om vi inte gör det så blir det svårare för oss att få resurserna att räcka till åt alla. Och speciellt gäller ju det i de länderna där man har en underdimensionerad sjukvård. Så det här är inte bara ett intresse för oss i Uppsala och Skåne och i Sverige, utan som vi ser det så är det här en väldigt viktig kunskap att förvärva även globalt. Så syftena med vår studie, och det är samma syften i Andis, det är alltså att se dels hur vanligt är det med de här olika diabetesundergrupperna i samhället, ifall vi verkligen koncentrerar oss på att göra en noggrann diagnostik redan från början. Som det är idag så är det ju mest så att om man får diabetes typ 1 så är det ett ganska akut insjuknande. Man söker på akutmottagningen. Man har ofta en allmän påverkan och mår väldigt dåligt. Ifall man typ 2 så är det mer långsamt insjuknande. Många får diagnos utan att ha några symptom. Det kan vara att man tar en hälsokontroll och kontrollerar blodsockret. Eller det kan vara att man har en svampinfektion eller att man kissar mycket, men man tänker inte på att man har diabetes. Man kan tro att det är någon annan orsak till det. Och ofta LADA då, som är mitt emellan diabetes typ 1 och diabetes typ 2, diagnostiseras först när den vanliga behandlingen för diabetes typ 2 inte räcker till. När man märker att man kommer att ha behov av insulin inom ett halvår, ett år. Så att det vi vill göra i Andis och Andiu, det är att redan från början mäta antikroppar på alla personer, mäta insulinfrisättningsförmåga på alla personer för att se då hur ser egentligen ut redan vid diagnos. Och vi gör det här genom att de som får en diabetesdiagnos tillfrågas om de vill vara med i vår studie. Och då får de fylla i ett formulär där vi frågar om de har varit inskrivna på sjukhus på grund av någon sjukdom i bukspottkörteln till exempel. Vi frågar om ärftlighet, om de röker, vi frågar om sömnvanor och många olika saker. Också för att vi vill bygga en bra plattform som vi kan dela med oss till andra viktiga diabetesforskningsprojekt. Det här matas in sen då i ett webbaserat formulär utav diabetessjuksköterskan på vårdcentralen som patienten känner. Provet tas och vi analyserar dem här på Akademiska sjukhuset. Sen så skickar vi också proverna till Skåne där vi gör en gentyping utav de här personerna. För vi vill ju sen också jämföra gentypingen med det kliniska utfallet. Och vi gör det på samma ställe som Andis så att det ska vara exakt jämförbart. Det här då sker då en automatiserad klassifikation. Det här är en väldigt rörig bild så jag ska lämna den ganska fort. Men det här visar ungefär hur det fungerar. Datasystemet läser av, okej, har den här personen haft en sjukdom i bukspottkörteln, ja eller nej? Om man har haft det, då får man direkt då förslag att det här kanske är en sekundär diabetes, alltså att det är en sjukdom i bukspottkörteln. Om de inte har haft det,
Då så kollar vi då dels ålder, vi kollar förekomst av autoantikroppar och vi kollar hur pass bra de är på att frisätta insulin. Och då har vi då försökt då att höja upplösningen på diabetessjukdomen från typ 1, typ 2, sekundärdiabetes och LADA till de här. Och det här var då för att försöka göra den här tårtan lite mer rolig än som den ser ut nu. Så vad hände då? Ja, så här. Det här är den nuvarande klassificeringen och det här blev då resultatet av det här. Det som har tagit bort det vita här, det är alltså typ 1, LADA och sekundärdiabetes. För det är ju den här stora gruppen som vi egentligen vill liksom dela upp mera. Men det händer ju inte så mycket. Det är fortfarande en väldigt, väldigt stor del som inte är, som är samma. Så då så tänkte Petter Storm, som är en kollega i Andes till, och hur ska vi kunna göra? Kan vi ta och tänka helt nytt? Vi struntar i diabetes typ 1, typ 2, LADA och allting. Vi tar då helt enkelt och kollar, tar ålder, det är en viktig mätvariabel som finns överallt. HbA1c, det här är body mass index, betacellsfunktion. Det här är alltså, man kan med hjälp av en formel räkna ut eller uppskatta hur pass välfungerande de insulinfrisättande cellerna är vid ett tillfälle i förhållande till ens blodsockernivå. Om man mäter C-peptid som en annan vanlig analys och blodsocker så kan man lätt räkna ut det. Insulinresistens, det är ju det motståndet som det insulin som kroppen frisätter måste överkomma för att nå en normal blodsockernivå. Om vi då tar de här fem kliniska parametrarna och gör en klusteranalys. Och det här är lite svårt för mig att förstå, och då blir det säkert också svårt för mig att förklara för er på ett bra sätt. Men klusteranalys, det är alltså att man väljer fem stycken olika faktorer som är viktigt för vår frågeställning. Och så tar vi då och kollar, mäter de fem faktorerna på alla personer. Och så får vi då som en slags tredimensionell läge på den här individen. I massa olika, så det blir som ett moln då utav de här individerna. Och så sätter man in då säger man att om det är en kluster, en gruppering utav de här med ett visst avstånd från en annan gruppering, då säger vi att det här är en signifikant skillnad helt enkelt. Det är det som är en klusteranalys som man beskriver på ett förenklat sätt. Det vi fann då, det var att det bildades fem stycken olika kluster. Och då namngav vi de här då utifrån mera kroppsliga egenskaper eller mera fysiologiska egenskaper. Vi hittade på då SAID, Severe Autoimmune Diabetes, allvarlig autoimmun diabetes. SID, det är allvarlig insulinbristdiabetes. SIRD, allvarlig insulin med, alltså en allvarlig diabetes med hög insulinresistens. MOD, det var en ganska mild diabetes korrelerat till högt BMI. Och MARD, det var en mild diabetes hos äldre. Och då när vi gjorde en sån här tårtbit så fann vi att det blev en större uppdelning utav den. MARD, den milda åldersrelaterade diabetesen, det var ju fortfarande kanske 50%. Men om vi tittar då diabetes typ 2, kunde man då helt plötsligt titta tre stycken olika kluster. Och då är det intressant, har det här någon klinisk betydelse för utveckling av sjukdomen och korrelerar det här till genetiken som Tove pratade?
Så vi har gjort då genetisk analys och sen har vi då samkört med flera olika register för att se hur utvecklades då blodsockret hos de här personerna. Det här är då HbA1c. Det här är den klassiska indelningen med diabetes typ 1. De har ju oftast väldigt högt HbA1c när de får diagnos och det sjunker ner. Och det här är ju någonting som man ser hos nästan alla, nästan oavsett vad man gör när man får diabetes så sjunker ju blodsockret väldigt fort. Men det är ju det här som vi egentligen är intresserade av, att förhindra att den stiger upp igen, eller hur? Här har vi då våran föreslagna klusterindelning. SID, det är den, eller SAID, Severe Autoimmune Diabetes, är den som överlappar framförallt med diabetes typ 1. Det är ju den här, och den ser ju ungefär ut som den röda grafen här. SID, Severe Insulin Deficient Diabetes, det är den här. Sen så har vi de här tre som är motsvarar i stort sett diabetes typ 2. Severe Insulin Deficient Diabetes, de hade väldigt hög HbA1c och de sjönk ner där. Men de kom aldrig lika långt ner som de andra två diabetes typ 2-sorterna. Det här är då en graf som visar tid till att man behöver få insulin. Ingen har insulin när man får diagnos såklart. Alltså 100% insulinfria kan man översätta det till. Sen då 0, det betyder att alla har insulin. Det här är diabetes typ 1. Det här är LADA och det här är diabetes typ 2. Här har vi då den här indelningen SAID som är som typ 1. SID och sen så har vi här SIRD. Det är en av de här diabetes typ 2-grupperna som ganska fort faktiskt behöver insulin. Ganska många behöver insulin. Nästan som LADA där. Det här är hur njurfunktionen funkar. Ju högre, desto bättre. Och det vi kan se här, det som är intressant, är ju den här gruppen, SIRD, som är en del av diabetes typ 2. De får ganska fort en sämre njurfunktion. Det här är ett förslag på diabetesindelning och det måste ni ta för det också. Det här är inte så som det är accepterat att dela in diabetes. Vi presenterar bara ett sätt hur man kan tänka nytt om diabetes. Och vår målsättning är att följa de som har registrerats i Andes och Andeu och se då om det här överensstämmer också med utvecklande komplikationer. Och längre fram se då ifall vi kan då hitta sätt att kanske behandla de här undergrupperna annorlunda för att förhindra att man drabbas. Vårt andra stora mål är ju att bidra till att dela med oss till andra studier. Och det här är några studier som pågår. Och det här är några publikationer som har gjorts de senaste åren baserat på Andes och Andius patienter. Och det här är viktigt för att om vi inte sprider vår kunskap internationellt så kommer de ju inte heller att kunna försöka göra om studien. Vi kan inte få det bevisat att det vi har gjort stämmer. Ju fler som försöker göra samma sak, desto starkare bevis är det för att vi är på rätt väg. Och det är en väldigt viktig del med ExoDiab överhuvudtaget, att vi delar med oss av vår forskning och att vi publicerar oss internationellt. Och så vill jag bara avsluta med den här fina bilden en dag som det här. Det är faktiskt att vi kom högre upp på CNNs nyhetsflöde än både Putin, Hillary och Trump. Det är inte dåligt, va? Det här är en studie som Josefin Löwenberg publicerade för någon månad sedan. Men jag tycker att den här bilden visar väldigt bra. Mm. Och det här är vi som arbetar med Andrew. Det här är
Rebecka och Karin som jobbar på metabolmottagningen på Akademiska sjukhuset. Och så har vi Per-Ola Karlsson som är ansvarig forskare och överläkare på endokrin. Tack så mycket.